Tja och välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det lite mer av en vlogg. Vi ska ju nämligen till Karlstad och bo på hotell. Och det är ett hotell. Ja. Men det är en bit dit. Så vad heter det? Vi borde väl börja åka. Där, då var vi framme i Karlstad. Så grabbarna är på andra hotellrummet, så jag tänkte att vi går och kikar hur de har det. Tja, tja. Välkommen till VIP. Alltså, ja. Kom in. Ja, tack. Här vill jag visa här. Ja, men det är bra. Här har vi Melin. Här ska vi dela sängen, va? Ja, det är så. Sen där ifall man håller på att skriva och sånt där, vi gör ju det. Skriva som sånt. Det är bra där också, men vi brukar inte hålla på det. Det är inte så. Kolla på det bästa, kolla på det bästa. Här har vi inte små lagar och ställen. Får alla med vad man har fått det för. I'm a nice douche. Det är lite hörna. Vi har fan en frisör här mitt emot. Hallå där, välkommen till lite hörna. Idag vi dricker sprit. Och bara sprit. Ja. Det är nu jag har sett att den här skrev upp folk som typ 80-talet. Hej! Det är där, det är det. Oj, det där var inte meningen. Så där, medan grabbarna duschar klart, så tänkte jag bara förklara vad vi gör i Karlstad. Vi bor i Uppsala, så vi har ungefär 30 mil enkel bara för att komma hit. Men det är så att Martin Jensen spelar på Temple ikväll. Och vi hade egentligen ingenting att göra, varken lördag eller söndag, så vi tänkte fuck it, vi åker. Men ja, vi får se hur det blir, men jag tror det här kommer bli grymt. Tja! Nu är vi tillbaka, alla har duschat, alla är redo och nu tänkte vi dra ut. Men vi kommer tyvärr inte ta med er ut idag, för att det kommer vara troligtvis maxat med folk. Och vi vill inte ta med oss kameran ut då. Kan bli dyrt. Kan bli dyrt. Kan bli jävligt dyrt. Ja, men exakt, så vi tänkte att vi lämnar er här. Så kommer vi egentligen bara recapa imorgon vad som har hänt, hur det var. Återuppta liksom exakt, hela skiten. Hur fett allt kommer bli ikväll. Ni kanske får se lite små snaps ifrån. Ja, vi kan kanske klippa in lite snaps där. Det kan lite vi små snaps ifrån kvällen. Så kan ni få se. Lite diskussion och sådär kring det. Och bara, ja, exakt, bara hur vi tänker på det. Nej då, men vad heter det? Vi kanske slänger in några videos här från Snapchat i det här. Förhoppningsvis. Men... ses vi hotellfrukosten imorgon? Troligtvis. Om vi kommer upp i den tiden. Ja, men jag har lovat hon som jobbar här att vi ska upp i den tiden. Ja, nej, men det blir ja, bra. Då blir det så. Ja, nej, skitsamma. Vi syns imorgon med frukost. Hej då! Hej då! Tja! Ja. Nu ska vi käka.
Tja, nu ska vi gå och käka. Ja men faktiskt, vi mår lite dåligt. Ja, men, så va, vi mår bra som fan idag. Nej. Trevligt igår. Nyvakna. Så jag hade frukost. Ja, typ. Vart lite hårt igår. Slitna som fan. Fulla som as. Säg inte något. Jag nej, men inte det såg typ ut så här. Let's go! Men vi tänkte gå och käka nu, så häng med. Sådär, nu är det söndag. Vi har checkat ut från hotellet. Kliver runt i Karlstad City. Så nu tänkte vi egentligen bara hitta på någonting att göra här. Frågan är ju vad? Ja, lite grann. Inte mycket. Så vi hittar säkert på någonting. Nice. Här har vi Ille. Skriver bara med tjejer. Klind. Eriksson. Jävligt trevligt ställe faktiskt. Scoutar. Välkommen in till mig! Här bor du. Här bor jag. Min enkla boning. Ja, men det är nice. Nej, så här, vi hittade faktiskt ingenting att göra i Karlstad. Så vi bestämde oss för att göra det vi är bäst på. Äta mat. Så vi får se om vi hittar något gott där. Nu tror jag väl. Så där, då har vi fått in maten. Sådär. Och sen så har vi beställt sneaker. Som vi tänkte testa. Intressant. Luktar ju gott. Det är säkert. Ja, det är bara att köra. Skål. Det var gott, men det var lite konstigt.
Jag rekommenderar starkt. Det skulle vara allting. Det var lite läskigt. Ja, det är obehagligt. Topp. Topp 5 bästa sniglar. Topp 5 bästa sniglar jag käkar. Ja, men vi hugger väl in. Så har vi fått in varmrätten. Kör. Bra gott. Smarrigt. Let's feast. Ja, då har vi fått in dessert. Dessert. Friterad camembert. Bananasplit. Och tiramisu. Och budgetkatt. Cezadien fick bara en svart kaffe. Ja, hugger vi in. Det är helt farligt. Det här smäller gott. Ja, då är vi klara här i Karlstad. Nu ska vi fan åka hem. Ja, vi var ute på krogen. Det var rätt kul. På stan har vi gjort. Det finns inte så mycket att göra i stan just. Vi är lite utanför det mesta. Ja, vi är nog här i fel årstid tror jag. Ja. Alltså ja, det... Men uteklubben var ganska nice. Den var liten, men den var väldigt bra. Då hörs vi. Hejdå! Hörs! Tell me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me.